Jag har en linje med riktningskoefficienten 3 fjärdedelar som går genom punkterna 3b och 1-1. Bestäm konstanten b. Och Då har du det här sambandet att k är lika med y2-y1, x2-x1. Så det jag gör är att jag bestämmer vilken av de här två punkterna som är punkt 1 och punkt 2. Och Enklaste tycker jag är att välja den här punkten som punkt 2. För Då får jag det här B som första term här som blir positiv. Så jag väljer det där som punkten 2 och det där som punkten 1. Och Det här då blir följande, då skriver vi det. Y2, det var ju då B. Minus Y1 som är minus 1 x2 det är 3 minus x1 som är 1. Så där. och Det här det är lika med den här lutningen som är 3 fjärdedelar. Så det där är ju då k-värdet och det visste jag var 3 fjärdedelar. Så nu har jag ju skapat mig själv en ekvation så nu löser jag för b. Så 1 minus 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 blir plus. Så här har jag då b plus 1 dividerat med 3 minus 1 som är 2. Och det här är lika med 3 fjärdedelar. Jag multiplicerar med 2 på båda sidor. Så får jag att b adderat med 1 är lika med 2 multiplicerat med 3 som är 6 delat med 4. Sedan subtraherar jag 1 på båda sidor. Så då får jag att b är lika med 6 fjärdedelar subtraherat med 1. 1 det är detsamma som 4 fjärdedelar. Så jag får att b är lika med 6 stycken fjärdedelar subtraherat med 4 stycken fjärdedelar. Och det här gör att b är lika med 6 fjärdedelar subtraherat med 4 stycken fjärdedelar. Det är två fjärdedelar och två fjärdedelar. Det kan jag skriva om genom att förenkla. Jag kan dividera både täljor och nämnare med två. Så då får jag en halv här. Så b är lika med en halv.